Temat vi har den här veckan är 2015, året som förändrade Sverige. Vi ska höra lite grann och ta er tillbaka till hur det lät i nyhetsmedierna 2015. Mitt Europa bygger inte murar. Vi hjälps åt när nöden är stor. Hur mycket har du själv jobbat? 18 timmar per dygn kanske. Mitt engagemang för Syrien och... och människorna som lider där borta. Det, det har varit i flera år. Den nuvarande flyktingsituationen saknar motstycke i modern tid, både ur ett europeiskt och ett svenskt perspektiv. Eftersom väggarna inte är gjorda av resor- så kan vi liksom inte ha fler barn i lokalerna nu och ändå ha bra verksamhet. De senaste veckorna har jag blivit helt övertygad om att bästa sättet att hjälpa mina Eh, miljöpartistiska kommunalråd i att, att ändå göra någonting. Mm. Och en av dem som också var med som en röst eh, väldigt ofta det var Bert Karlsson som gav sig in också i eh, både diskussionen men framför allt skapade då flyktingboenden. Välkommen hit, Bert Karlsson. Cirka... ska vi se, du, den siffra jag har här var... 2016 hade du cirka 12 000 flyktingplatser. Ja, det var mycket. Det var det, Över 10 000 var det. Var det över 10 000? Ja. Du omsatte 774 miljoner kronor och en vinst på 375 000. Du omsatte 774 miljoner kronor. Ja, ja. Och 375 000 kronor per dag. Ja, nånting sånt. Nånting sånt ja, i ja. den storleksordningen. Om jag bara först... Vad får du för minnesbilder själv hösten 2015 som det här var? Nej, alltså? Man såg ju det här behovet. Det såg jag ju tidigare, till, före Migrationsverket. Så jag låg ju före hela tiden. Jag åkte ju runt och letade anläggningar då för att hyra dem. Mm. Och det var... Nej, men jag förstod att det här sparar ut totalt. Sen försökte jag göra något bra av det. Faktiskt. Jag försökte faktiskt, fast det var som det var, så försökte vi skapa skolor. Det var ju inte någonting som vi behövde, men jag insåg att det är viktigt att man lär sig svenska språket. Och Det där insåg inte politikerna tyvärr, så de, de hjälpte inte till. Det var ju kommunerna som fick ta hand om dem. De hade inte råd de hade de inte möjligheter. Det var inte bara du, det var ju många andra som också gav sig in i det här. Ja, För det var väldigt mycket pengar också som det fanns att tjäna. Hur ser du på det sådär efteråt? Ja, jag låg ju billigast, det var ju därför jag fick flest anläggningar men det var ju mycket skumraskhistorier faktiskt. Jag har aldrig träffat så mycket banditer som jag gjorde i den här branschen. Men du fick också kritik? Ja, det var ju jag som fick det, för jag var den enda som pratade. Men jag försökte göra någonting, jag försökte förbättra, jag försökte göra det billigare Och om man hade granskat det någon gång så hade de ju sett hur billig jag var jämfört med alla andra. Den här, de här 774 miljoner kronorna som ni omsatte ja. och tog ut... Dina barn som är ägare av det här bolaget eh, tog ju ut rätt mycket i vinst. Tycker du efteråt att det var skäligt? Ja, det var ju för lågt. Alltså. Jag har gjort som andra. Maximerat vinsten och kursat alltihop på slutet. Så har ju många gjort idag. Men... Jag, det har kostat mig 50 miljoner bara att lägga ner hittills. Så lång tid tar det överhuvudtaget att få rätt mot Migrationsverket. Men alla de här människorna som kom och det behov och den nöd mm. som fanns kan du inte känna att det var också någonting som var bra att ställa upp för? Eller såg jo, det det är, som du bara som en penning... upp gratis någonstans för Nej, läkare, men... sjukvård, ingenting. Nej, men jag, jag gjorde ju min verkliga mm. examen här. Jag gjorde verkligen så bra som möjligt på varje anläggning. extra pengar. Jag la säkert 30-40 miljoner extra vad jag behövde enligt kontrakt. Jag ville göra bra, men jag kan säga att jag hade inte mycket nytta av det. Det var jag som fick skäll i alla fall. Det, jag hade ingen nytta mot Migrationsverket senare när vi avvecklade. så vidare. Mm. Tvärtom. gangsterna kom undan ofta mycket lättare. Du, vad, vad gjorde du för fel, tycker du? Nu efteråt? Gjorde du några fel överhuvudtaget? Nej det är svårt att säga, fel tycker jag inte vi jag hade. Jag var nöjd med mina anläggningar faktiskt, med den kvaliteten och det står jag fortfarande för. Mm. Men jag tycker det är lite tråkigt att man inte får någon cred för det utan bara negativt hela tiden. Jag var ju ansvarig för hela flyktingförläggningen. Jag fick ju hotbrev och jag fick allt möjligt bajs, kom hem till postlådan och Varför så vidare. Varför fick du hotbrev? Nej, men då trodde ju att jag låg bakom hela flyktingförläggningen. Mm. Du, jag blir symbolen för det negativa bara för att fokusera på hur mycket jag tjänar. Men hur mycket sparar Migrationsverket på att de jobbade med mig? Det har ju Ribbenvik alltid att faktiskt. Även den generaldirektören som var med nu. Han är ju, ju landshövding i Västergötland så jag har ju kontakt med honom mycket. De flyktingar som fanns hos dig, hur många av dem känner du till det hur det gick för eller vad som hände med? Nej, jag har ju haft kontakt med väldigt många och en hel del har jobbat hos mig. Jag har ju två som jobbar kvar mm. idag. En som jobbar på min camping och en som jobbar på Rullebo. Två kanonkillar. Och där är det olika hur de behandlas på olika sätt. Den ena har fått uppehållstillstånd. Det fungerar jättebra. Den andra har hållit på i sju år och försökt. Och till Migrationsverket på förhör och så vidare och utredningar. Ibland så har de bara sagt att han är sjuk idag, han är ledig idag så han får åka 70-80 mil extra bara för att de gör på det här sättet. Och han har hållit på alltså i sju-åtta år för att mm. få ett svar. Han har inte fått det. Och det är Mosul han kommer ifrån. Du, det värsta stället. Du, det, det som hände den här hösten är att det förändrade Sverige förändrade det politiska landskapet. Sverigedemokraterna har växt och blivit lika stora som Eh, Socialdemokraterna nästan idag. Eh, hur ser du på det som en gång var i politiken? Men det beror ju inte på det. Det beror ju på att man är missnöjd med politiken allmänt. Det är ju inte bara flyktingfrågan, det är ju allmänt. Att man inte ser problemen, att man inte gör någonting. Det var ju som Jag åkte upp till Ylva Johansson och ville göra något bra. Jag ville göra om nedlagda flyktingförlängningar till, till folkhögskolan för invandrare, I hela Sverige. Sprida ut dem i Sverige. Ja, Det var okej, tills jag gick med i KD. Då sa hon nej, det blir ingenting. Vad hände med dina Ja, De ligger ju nedlagda. Det är ju hotell och så vidare som fortfarande håller på med strider med Migrationsverket om ersättningen för att renovera dem. Vad skulle du vilja göra med dem? Ja, som jag sa... Folk jag, folkhögskolor? Folkhögskolor för invandrare, lära mm. sig svenska är, ordentligt. Är du beredd att starta sådana? Om du hade ja, men jag, jag hade möjligt. en stad som var villig att göra detta. Mm. Men Ylva la ner det bara för att jag gick med i KD. Jag gick inte med i KD, jag var bara ute och intervjuade. Vad är du, var står du politiskt idag, själv? Nej, men jag står väl där mittemellan. Socialdemokraterna och KD och Moderaterna och SD är ju samma sak idag. Det är ju ingen stor skillnad. Jag menar, det, det är ju, för maktens skull har ju Socialdemokraterna gått mer åt höger än normalt sett. Jag menar, värnskatten är ju bland det dummaste som finns du, i dessa tider. Du, är du sådär så att du längtar efter att ge dig in i politiken? Nej, men jag har min betsvärd som jag sänder direkt tre gånger i veckan. Ja. Jag får in allt folk där. Jag har en miljon i månaden som går in där och debatterar. Men är du, är du, Vill du vara inne mer i något parti? Nej, jag vet att det aldrig går att påverka genom riksdagen. Det går att påverka genom opinion mm. och det är det jag håller på med. Jag kan ju strunta inte det. Men du har ändå, ändå givit en del råd till SD. Nej, men jag har inte haft mer kontakt med dem än jag har haft med någon annan. Jag pratar nog mer med Sabonis gäng i så fall, än vad jag pratar med SD. Vad, vad tänker du på det här flyktingmottagandet? Var det för många, som en del säger? Eh, vi hade inte beredskap för att ta hand om så många, eller var det ett nödläge där Sverige... Ändå Nej, är? men det, Felet med Sverige var att de ställde inte krav alltså från början. Det var det som de, och det som Och spreds naturligtvis. Jag har ju själv... Hade mycket kontakt med afghanska barn som kom. Jag menar, de får vara instruerade precis hur de skulle göra för att komma in i Sverige. och så vidare. Vi blev något land som var väldigt enkelt att komma till. Tyskland var ju del också. Och Det var väl det som var felet, så många kan man inte ta emot och sköta. Det går inte. Jag öppnar en flyktingförläggning om dagen. Du förstår ju själv att det är en omöjlighet. Kan, alltså. du kan du också se vad de har bidragit med och vad de kommer att bidra med i Sverige? Många. Och jag har skrivit debattartiklar. Om, hade man tagit hand om den här grejen så hade den kunnat varit fantastisk. Fått in dem i arbete, men då är ju förutsättning nummer ett att lära sig svenska. Mm. Och det är ju Jihad bästa exemplet. Han har jobbat hos mig hela tiden. Han kom från flyktingförläggningen, ville ha något att göra flytta till mig, till min som jag hade i Vänersborg och börja hjälpa till. Och Sen så fick han anställning och han har lärt sig perfekt svenska. Nu står vi inför en ny flykting. Nej, det tror jag inte. Kan, ja, det, är flyktingar som, det är människor som jo, flyr. Men jag tror inte de kommer komma till Sverige. Jag tror inte det, heller inte. Hur ska vi hantera... Nej, men det går ett... inte. Alltså, det är omöjligt att vi löser Hela världens problem. De får... Man har ju pratat hela tiden om att man ska fördela. De ser ju inte ser de andra länderna att göra detta. Det är ju några få som har tagit alltihop. Så vad allt gör jobbat. man med människor som flyr Ja, krig. jag vet det ärligt det, talat är det inte, men vi kan inte ta emot folk och inte sköta det. Jag, menar, det är ju bara att gå ut. jag kommer ju själv, jag vet hur det ser ut i Bengtsfors, jag vet hur det ser ut i Filipstad. Det är fruktansvärt, du hjälper ju ingen genom att sätta dem på det här sättet. Du hjälper ingen att sätta dem i den misär som är så utbredd i många städer. Jag, jag hörde idag att man går ju inte i... Man får ju inte ut barnen, tre-, fyra 5 femåringarna i förskola till exempel. Man är ju inte, kommer inte in i samhället överhuvudtaget och det, det här håller ju inte. Alltså. Man kan aldrig lära sig svenska om man inte kommer med i det samhället utan man isolerar sig i grupper och så vidare. Och jag säger alla de som debatterar, jag har bjudit in Malena Erman och de här som har åsikter. Flytta till ett sånt här område en vecka eller två så kanske ni förstår problemen. Och, vad, och hur löser man det då? Ja, det är inte lätt, men jag säger att återigen så är det sten några krav måste till alltså, för att få bort de kriminella. måste vi få bort. Det går inte att de här gängen terroriserar överallt. Titta Göteborg, jag vet inte hur många hundra är det är, gående, tre, fyra om dagen. Men när man ställer krav, är det språk, är svenska språket? Nej, det är språket förstås, För mm. utan språket så kommer du utanför. Mm. Och de här afghanska barnen som vi tillät stanna, det är ju en katastrof fullständigt. Du är en av dem också som har sagt, nu, ibland får man en känsla att alla som kommer hit är kriminella. Men du har ju sagt Nej, det är klart de inte är. Det är ju det som är problemet. Är sådana som Jihad hamnar ju i den situationen att de får gilla. av de här också. som, får, som inte sköter sig. sköter mm. mm. Det är så många bra, men titta vad man har gjort. de som har jobb sköter sig ja, de skickar man nu. Det får bli sista ordet just nu. Vi ska fortsätta. Vi ska Vi få möta en av dem som kom som flyktingar och nu jobbar hos Bert. Karlsson. Bert Karlsson att jag pratade jag med alldeles nyss. Vi pratade om vad som hände 2015 hösten och året då Sverige förändrades på många sätt. Flyktingar kom i massor, och en del av dem har det gått väldigt bra för. Ska man Jihad al-Abbas, som sitter här, är en av dem. Du kom som flykting från Syrien. Jajamän, ah, det, det är sant. Jag kommer 2015. Ja, och det Siden. liv du flydde ifrån innan kriget det var ett väldigt bra liv, jag förstår. Vi hade faktiskt ett väldigt bra liv där. Ja. Uh, vi hade kan man säga, allt vad vi behövde för att mm. leva. Värdighet. Mm. Med familjeföretag. Jajamän, vi har familjeföretag. Vi jobbar där som familjen allihop. Mm. Uh, vi samlar ihop och jobbar. Uh, vi hade bra familjeföretag, vi hade en stor gård. Ja, vi hade bra. Och du, dina planer var att studera? Och... Ja, men det här så, jag jobbar hela tiden under sommaren på vårt egen jobb mm. och studerar resten av året. På universitetet? Eller? Ja, men jag har tagit gymnasium 2005. Sen jag började universitet mm. i Syrien. Jag har pluggat två år i samma apotekare. Sen, Sen kom kriget? Ja, inte i kriget faktiskt. Det kommer först militär. Mm. och Det är militär i Syrien i två och ett halvt år. Mm. militärbris kommer i kriget och blir allt. Sen har du varit en av dem som vi har sett bilder på som satt i de här trånga båtarna från Turkiet. Ja över. Precis. Exakt. Hur var den flykten? då? Äh, första var, var från Turkiet till Grekland. faktiskt. Det var en luftbåt. Det räckte för fyra personer. Och Vi var där 44 personer oj, oj, oj. som var tvungna att Okej okay, det här båten. Det finns ingen annan väl. Vi måste, faktiskt. Var du rädd? Alltså, rädd... Det var bland med känslor där. Uh, jag har redan förlorat allt. Jag vill bara ha chans att starta om mitt liv. Mm. Så jag måste ha då det här chansen. Var det, men det, alla de på den båten klarade sig? Uh, uh, den, här, kan... den här båten, ja, det är faktiskt alla klar, klarade sig. Mm. Men uh, det är många som också drunknade där. Och ja. den här, det, ja. Jag vet inte hur många, men det är väldigt många. som bara... Sen flydde du genom många länder och så småningom kom du till Sverige. Mm. Och så fick du så småningom eh, ganska snabbt kontakt med Bert Karlsson. Du på, hamnade på en av hans flyktingförläggningar. Var det så? Jajamän, det blir så att jag har hamnat först i Malmö. Från Malmö har ja, stannat där tio dagar. Så de har flyttat oss till, till Göteborg, sen till Vänersborg. I är där eh, jag hamnar hos Bert Karlsson boende, Flyktingcamping. Mm. Och där har eh, jag faktiskt eh, direkt fått kontakt med personalen som jobbar där. Och jag sa till dem att jag kan inte bara sitta stilla, jag måste göra nånting. Mm. Jag, jag vet att det är svårt att ni nyanställa mig, nu, men jag vill bara hjälpa. Jag vill inte ha binga direkt. nu. Så här, faktiskt. plats där. och Jag tackade honom faktiskt att han direkt kontaktade Bert. och sa att det finns en kille som vill bara hjälpa. och Bert absolut om han vill hjälpa. vi ska hjälpa honom. också. Vad, vad, vad gjorde du för nåt? Eh, först och främst hjälpte personalen som jobbade där, samt tolk. Mm. engelska Eh, mellan, jag blev mellan eh, personalen som jobbade där och, och flyktingarna. Du kunde ja. engelska ja, precis, som var vä precis, väldigt precis, värdefullt. Precis, då. Precis. Vad minns du, Bert, första minnet du har utav Jan? Nej, men Det var ju positivt att han ville hjälpa till att göra någonting. Mm. Men ganska snart såg jag att han hade kapacitet både det ena och det andra. Han har massa idéer, så nu är han nästan allting. Han är skyddsombud. Han är bastuvärd på Speciell Bastu, som vi har på och spaanläggningen. Och han ja, har kommit med mycket idéer också själv. Alltså, mm. när jag säger en grej, alltså, jag en grej, nu ska vi göra en lekplats, här, så ritar han upp en grej och, och, och visar mig, så här skulle jag vilja göra. Mm. Så han får jobba självständigt. Vad är det han har, tycker du, som har gjort att han har klarat sig? Han är företagare egentligen i botten och fortsatt med det, helt enkelt. Mm. Han har idéer hela tiden. Du, du pratar också väldigt bra svenska. Vad har du lärt dig svenska? Någonstans? På jobbet, mina på jobbet. kollegor, samhället. Träffa svenskar. Jag måste bara nästan med svenskar nu. Du pratar svenska hela dagarna? Ja, men precis. Jag pratar hemma svenska, så det blir så här. Ja, Men du pratar hela tiden? Jajamän, det är bara svenska. Och sen pluggar du samtidigt? Är det så? Jag pluggar på kväll faktiskt. Kvällstid, jag försöker så möjligt jag kan att behålla mitt jobb. Först och främst mitt jobb här. Mm. Sen efteråt, på kväll, jag går på distanskurs eller flexkurs som jag kan två timmar varje vecka till skolan. Och vad Tänker du fortsätta med apoteksutbildning, eller vad tänker du? Jag måste faktiskt ta första gymnasienivån på svenska så jag har behörighet till högskola och universitet mm. efteråt. Och Sen kan man fortsätta vidare om mm. man vill. Mm. Absolut. Bert, det är många som tycker om Bert. Hur är han som arbetsgivare? Som arbetsgivare? Mm. Som chef? Ja, Bert, han är bäst. Jag säger så här, han är bäst. Verkligen. Det krävs inte så mycket att jobba för Bert Karlsson. Bara gör sitt jobb på rätt sätt. Det är bara så. Han är bäst. Och Det gäller verkligen att leva upp till det som han vill då, för det är ju det som är viktigt. Ja, och ja. Vi kan säga så här, det är inte lätt att hänga med Bert. Han kommer med idéer, massa, ja, okay. idéer hela Det går tiden. ganska fort. Ja. Det går fort. Det för är du det. har rätt tuffa krav, är det inte så? så Nej, no, att... inte tuffa krav, men alltså det jag vill ju att de ska engagera sig du det har ju verkligen gjort. Mm. Du berättar, Bert, vad du berättade alldeles nyss om att du har tagit hand om en kriminell kille. Ja, jag hade en kriminell som de hyrde in kommunen då, i ett av våra boenden. Och Sen kom han till oss, precis som jag hade, och sa att jag kan inte hjälpa till med någonting. Jo, vi kan få göra lite. Och eh, så gick det ett par månader och så, så frågade han om han inte kunde få jobb och jag sa att jo, vi, vi testar. Så vi har ju testat och det har ju gått ut redan så att han fungerar kanon. Men alltså ge en person boendet och 4 000 kronor och tro att de ska klara Utan Han hade ingenting kvar. Man hade tagit körkort, allt. Inget annat. Mm. Inte kläder ens en gång. Och han var dömd för...? Lätta eh, narko narkotikabrott. Mm. Alltså, men han hade ju aldrig fått chansen mm. i samhället. Alltså, hur tror man att man... Han hade inte ens cykel en gång, så han kunde ta mm. sig från campingen. Alltså, han var totalt isolerad. Därute. Och nu jobbar ni ihop. Jajamän. Och... Han är verkligen grym nu. Ja. Så att, det är den här företagsamheten som hela tiden du plockar fram. I de här i Ja, så? men det är ju självklart, ger du dem chansen, tro på dem? För inte vad, vad de har gjort för fel, utan mm. titta på vad kan de göra. Vad kommer det där engagemanget för? Nej, men Du har alltid jobbat med de som inte folk tror på. Mm. Jag har missat också, det måste jag erkänna. Jag har gjort fel bedömningar, men ofta så är de bäst. Alltså, mm. de gör de bedömningen. Jag hade, nu flyr människor igen mm. undan krig och bomber. och Vi ser de här fasansfulla bilderna av barn. och så. Precis. Vad tänker du? Du har varit med om det här. Väcker det minnen hos dig? Jag känner så här, verkligen. Synd om alla folk där. Jag känner maktlös, hjälplös. Det här är nåt större än oss. Vi har som människor bor där, det är stor makt som spelar där. Mm. Jag känner bara synd om dem. Att, och din säger... egen familj, var finner de sig i säkerhet? Eh, ja, min egen familj verkligen, de bor i Turkiet, så det är lite trygghet. Eh, mm. Men eh, det hotar hela tiden att vi ska skicka er tillbaka till Syrien. Då är det här situationen mellan Turkiet mm. och Syrien nu. Så det är trygghet i alla fall. Ser du att du har en framtid här i Sverige? Är det här du vill stanna? Jag har börjat mitt liv här i Sverige. faktiskt. Jag ska mm. säga så här, Det finns ingen som hemland. hemland stannar kvar i hjärtat hela tiden. Mm. Och ditt hemland är Syrien. Det, det kommer alltid finnas Absolut. där. Absolut, men eh, Sverige... Eh, nu börjar jag känna att Sverige börjar bli mitt hemland. Mm. Sverige ju min chans att starta om mitt liv. St Sverige ger mig mer att Behandla mig som en människa. Har du vänner, svenska vänner? Det har bara jag. svenska vänner. Jag har ja, bara med svenskar. Mm. Flickvän. Vi hittade den på Ja, sambo. <laughs> sambo har du till har jag Flera av dem jag har pratat med jag tyckt att det har varit svårt speciellt unga kvinnor som har kommit hit, svårt att få svenska vänner. Men det har det inte varit för dig? Nej, det är det inte faktiskt. Det är inte, eh... Svenskar, det är bara lite, liten tid att bara vi börjar lita på varandra mm. och få den här förtroende. Mm. Sen det, och arbeta är ett bra sätt Absolut, Absolut. Mm. absolut är det. Bert, tack för att du kom hit. Vi får se vad du hittar på härnäst. Och lycka till verkligen med ditt liv. Tack så jättemycket.